Ja, det är nämligen så att i sommar så kommer vi att ta utgångspunkt under de här teamsmötena och teamssamlingarna i just Frälsarkransens pärlor. Och på det viset så får man en sammanfattning då av kärnan i den kristna tron. Och varje pärla ger då en riktning till bönen. För ofta händer det att man fastnar i sina vanliga spår, och då kan ett sånt här redskap vara till hjälp och komma vidare och utvecklas och fördjupas i bönelivet då. Det här kom alltså Martin Lönnebo på, den här frälsarkransen. Han tänkte att han ville, som nybliven pensionär, han var biskop innan i Linköpings stift. Och då när han blev pensionär så skulle han ut och båtluffa i Grekland. Och då kom det en storm som gjorde att de var tvungna att gå in i en liten hamn på en liten ö där det var bara 47 personer som bodde. Och där på ett litet rum så började han fundera mer och mer över det här med frälsarkransen. Och att det skulle kunna vara något som kunde hjälpa och ett redskap för andlig träning då. Och det som han tyckte var viktigt var att det skulle vara något fysiskt som man kunde hålla i och ta på. Och då kom han på de här 18 olika pärlorna. Och varje pärla har då sin betydelse. Och man börjar med den gula, guldfärgade gudspärlan. Och i den så fäster man sin uppmärksamhet på Gud. Gud är början, nuet och framtiden. Och sen så kommer man till en avlång pärla. Och det finns flera av de avlånga pärlorna i frälsarkransen. Och de är tystnadspärlor. Martin Lönnebo tyckte att tystnaden, det är något som vi har lite för lite av. Tiden att stanna upp och bara vara tyst. Därför är det ganska många av dem. Och det är väl kanske något av det svåraste också med vår tid. Att få utrymme för att faktiskt ta en tid i tystnad. Den lilla vita pärlan är jag-pärlan. Den påminner oss om att hela vårt jag och vi själva alltså är inneslutna i Guds närvaro. Och sen kommer vi till en liten större vit pärla. Det är doppärlan. Och den påminner oss om att Gud har gripit in och gett oss dopet som en möjlighet till att bli på nytt födda och födas in i hans familj, i hans närvaro. Sen är det ökenpärlan som är lite sandfärgad. Och det är en pärla som vill visa oss att det också finns prövningar i livet. Och att det också är en möjlighet till, ja, det är en ökenpärla, lite askesen, att ta den här, det lite jobbiga och den här längtan vi har efter Gud, att kunna försaka någonting också för att komma vidare i livet med Gud. Och sen går man vidare till den blå bekymmerslöshetspärlan. Där får vi tänka att vi får lämna av de bekymren vi har till Gud. Gud bär alltid våra liv. Sen kommer vi till två röda pärlor. Och det är kärlekspärlorna. Där den första pärlan symboliserar Guds kärlek till oss. Och den andra röda pärlan är den kärleken som vi sen får ge vidare till dem omkring oss. Sen är det tre pärlor som är lite mindre och som kallas för hemlighetspärlorna. Och de kan du fylla med det som ligger på ditt hjärta. Det som du har tillsammans med Gud som hemligheter. Som du vill ge till honom. Det som du vill lyfta upp honom. Men som du inte nödvändigtvis måste berätta för alla andra. Utan det är saker som rör sig mellan dig och Gud. Och en av de här, innan så var alla tre vita. Men nu har det kommit en grön också. Som är tanken på diakonins pärla. Och att också se
be för skapelsen och att kunna vårda och vårda både relationer och den värld vi lever i. Sen den svarta pärlan är nattens pärla. Och den påminner oss om livets och dödens kriser. Livet på jorden har sina begränsningar här. Men nattens pärla påminner oss om att hur mörkt livet än är ibland och hur ensamma vi än känner oss, så är Gud närmare oss än våra känslor är. Och sen så har vi uppståndelsepärlan. Det är en stor vit pärla som påminner oss om att Gud älskar oss med evig kärlek. Hans kärlek bär igenom livets alla faser. Och hela vägen genom livet, i dödens stund och in i det fortsatta livet med Gud, in i evigheten. Sen är vi tillbaka igen till början, till gudspärlan. Och det är där vi börjar och slutar i livet med Gud. Så det var en kort introduktion till Frälsarkransen och till vad som vi i sommarens samlingar i Teams kommer att gå igenom och ta upp. Så vi hoppas att du kommer ha nytta av det och att det fick bli en introduktion till vad det kan betyda och vad den kan vara som hjälp till.